Jag vill höra. Vadå för något? Får vi höra det som vi spelar in, mamma? Spelar det in på telefonen? Vadå för något? Får vi höra det som spelar det in på telefonen? Mamma! Titta på mina bilar! Mm. Om man växer upp så anser de över krukan. Mm. Planterade vi den i en liten kruka. Vad är det? Utan lok, det skulle jag vara utan dig. Om du är utan dig, utan varann. Urma om du är utan varann. Urma om du ser pirat, det skulle bli Urma om du ser pirat. Du vet varenda katt. Pirat. Du vet varenda katt. Som ett nissan utan garn, som en blomma utan blad. Så man får en bra på vakt. Så man får en bra på vakt. Så man får en bra på vakt.